längst ut laddas 8 Alexis Cubano, där mellan nästan också nummer 5 Top Gear. 8 Alexis Cubano på utsidan. Det är inne den första svängen när vi har 8 Alexis Cubano som är på väg mot täten, följt av nummer 5 Top Gear. Det bakom i andra spår nummer 6 Karja. Invändigt finns nummer 4 BBS Pelechan. I andra spår nummer 3 Il Mio Hooligan, följt av 7 D'Artagnan Sisu. Invändigt 9 Casanova Sisu, liten lucka till nummer 2 Quality Tilly. Där bakom även nummer 1 Bivor Torkdal. 500 meter, kilometertiden, 1:10,3. Snabb inledning på loppet där vi har där framme nummer 8 Alexis Cubano. Nu kommer via tredje nummer 7 D'Artagnan Sisu. 7 D'Artagnan Sisu upp utvändigt om nummer 8 Alexis Cubano. Det är när vi har de här med 1300 meter kvar. Då har vi tät duo nummer 8 Alexis Cubano och nummer 7 D'Artagnan Sisu. Som sätter upp farten på utsidan när vi kommer upp för att passera 1000 meter. 7 D'Artagnan Sisu trycker till varvet på en 13,2. Då har vi ny ledare här, nummer 7 D'Artagnan Sisu tagit över. Följt av nummer 8 Alexis Cubano i andra spår nummer 6 Karja. I andra spår följer nummer 3 Il Mio Hooligan. Invändigt finns nummer 5 Top Gear. Där bakom även nummer 4 BBS Pelechan. 9 Casanova Sisu lucka till ett Bivo Torkdal och 2 Quality Tilly. Ute då på den sista bort till långsidan 700 meter återstår 7 D'Artagnan Sisu. Där framme i täten har nu nummer 6 Karja på utsidan. 6 Karja med ett övertag i nuläget, har med sig det bakom nummer 3 Il Mio Hooligan. Kvar där bakom utan lucka nummer 8 Alexis Cubano. På gång också då via spåren nummer 9 Casanova Sisu. Kommer här i mitten av den sista svängen ut mellan nästa 8 Alexis Cubano. 6 Karja har tagit över täten, följt av nummer 3 Il Mio Hooligan. Där bakom följer nummer 8 Alexis Cubano. Kommer vid upploppets början nummer 6 Karja, 3 Il Mio Hooligan. I andra spår har greppet just nu 3 Il Mio Hooligan, 8 Alexis Cubano. Provar att närma sig här i slutskedet, den sista biten in mål. Kommer med nummer 3 Il Mio Hooligan. Claes Eskilssons Il Mio Hooligan vinner V5:ans femte avdelning. Den här gången understödd utav Marcus Lilius. Han är ju vrålsäker Il Mio Hooligan. Han har slutat 2-10 gånger i karriären. Och han har slutat 3-17 gånger på 94 starter. Men det här var bara tredje segern. Men det är säkerheten själv det här, Il Mio Hooligan. Eller vad säger du, Marcus? Ja, verkligen. Jag har kört han 2 gånger tidigare och ja, med den härliga häst som kämpar jämt. Så ja, nu vart det lämpligt lopp för honom och då avgjorde han på ett enkelt sätt. Dessutom så verkar han ju ha väldigt fin form för dagen också. Ska du ta med oss de här minuterna så som du upplevde det med Il Mio Hooligan idag? Nej, men jag tyckte han öppnade bättre än någonsin bakom bilen och ja, vart det lämpligt att få ryggen på Karja där. Och ja, hoppades på att de skulle hålla bra och det gjorde de verkligen. Och så då fick vi smyga med ryggen så länge som möjligt och det... Ja, det tackar han gott väl för. Och där bakom så fanns ju favoriterna i Alexis Cubano också. Hur såg du på hans möjligheter i sista sväng där? Nej, men jag hade lite koll på honom och jag vet att han är snabbt till slut. Men han gick med skor och det idag så vi chansade idag och vi lyckades. Vad kände du, 100 kvar då? Nej, men då kändes det säkert. Så det, ja, det var skönt. Vad säger du om ditt år så här långt, Marcus? Nej, jag måste vara väldigt tacksam ändå. Jag tycker att jag alltid vill man vinna mera. Men jag fick köra SM nu och det var väldigt stort för mig. Och ja... Jag tycker det rullar på bra så hoppas att du fortsätter nästa år. Verkligen bra år, grattis. Tack så mycket. Marcus Lilius alltså som vinner med Il Mio Hooligan. Congratulations and celebrate.